Välkommen till dagens lektion. Vi ska idag fördjupa oss i temat omkring den totala förlåtelsen och vad som är de egentliga grunderna till att Gud kan förlåta och att vi kan förlåta. Vad som sker i oss människor när förlåtelsens krafter äntligen får övertaget. Vi ska läsa i Jesajas första kapitel. En gammal bok men högaktuell text för oss. Kapitel 1 och vers 18. Kom, låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. Om era synder än är blodröda ska de bli snövita. Om de än är röda som schalakan ska de bli vita som ull. Om ni är villiga att höra ska ni äta landets goda. Men om ni vägrar är motsträviga ska ni förtäras av svärd. Så har Herrens mun talat. Väldigt många människor tänker att mina synder och mina svårigheter, de är väldigt stora, väldigt svårt att tro att det finns egentlig grund till förlåtelse. Men Gud har inbjudit oss. Om våra synder är blodröda ska de bli snövita. Gud är den rättfärdige domaren som egentligen vet allt om varför vårt liv har kommit så snett. Och varför vi har gått in i olika system, olika tänkesätt. Och vad som har blivit av oss. Han har också rätten genom Jesus Kristus att förlåta människor deras synder. Vi har talat om hur viktigt det är att erkänna det som har blivit fel och att också acceptera en försoningsprocess. Vi har gått från maktlöshet till hopp, sen till tron och så har vi rannsakat våra hjärtan. Och Gud han vet precis hur allting är. Och han har skrivit här i Ordspråksboken 28:13. Att den som döljer sina överträdelser går det inte väl. Den som bekänner och överger dem, han får barmhärtighet. Det här med att få barmhärtighet genom att erkänna och överge synden, det är väldigt viktigt. Romarbrevet 3:23 så skriver Paulus, alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Och de står som rättfärdiga utan att ha förtjänat det. Av hans nåd. Därför att Kristus Jesus har friköpt dem. Honom har Gud genom hans blod ställt fram som en nådastol. Att tas emot genom tron. Det är så att Gud har ställt fram Kristus. Att genom hans blod ge förlåtelse. Jag ska ta ännu ett bibelord för att styrka dig. Alltså alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Men härligheten från Gud kommer tillbaka då genom syndernas förlåtelse. Någonting som också kommer tillbaka genom förlåtelse. Det står om i Jakobs brev. Aposteln Jakob skriver i kapitel 5, så skriver han så här i versen 14. Är någon bland er sjuk ska han kalla på menighetens äldste och de ska be över honom och i Herrens namn smörja honom med olja. Trons bön ska bota den sjuke och Herren ska resa upp honom igen. Och har han begått synder ska han få förlåtelse för dem. Bekänn alltså era synder för varandra och be för varandra så att ni blir botade. Mycket mäktig och verksam är en rättfärdig människas bön. Och så nämns Elia som exempel på en man som kunde be i tro. När man söker helande så kommer också förlåtelsen på tal. Och jag tror det är väldigt viktigt att en människa både får läkedom men också förlåtelse för saker och ting. Att bli ren, att få en frimodighet, att få släppa taget om det bittraste i livet och få en äkta och djup förlåtelse.
Att bekänna synder och överträdelser, det är också väldigt viktigt i dagens tid att vi får prata med en klok och ansvarsfull medmänniska. Att få bikta sig, att få berätta om vad man har gått igenom. För en människa som kan bära det i en terapeutisk situation är det väldigt vanligt att människor vågar erkänna det svåraste, det mest farliga i deras liv. Jag möter i min verksamhet många människor som berättar saker som jag inte ens trodde var möjliga att genomföra. Men de kan bekänna saker som är väldigt svåra att bära. Och bara detta att bekänna för varandra och be för varandra och ge förlåtelsens ord till varandra kan ge väldigt djup befrielse faktiskt. Det är ungefär som att springa en stafett. Och du vet hur det är när en löpare springer en stafett, så springer han med sin pinne och så springer han allt vad han orkar. Men så kommer någon annan upp och springer och tar över bördan. Han tar över ansvaret om att bära det hela vägen in i målet. Så när du har burit din börda och du får förlåtelse, så är det som att släppa taget om och ansvaret om synden. Jesus, han har sprungit hela vägen in i målet och han har vunnit segern för dig. Du har gått dina skritt och dina steg i livet, men han går hela vägen in till Guds tron med ditt liv och dina bördor. Och han har makt att förlåta dig. Det här är väldigt viktigt. Och det är väldigt befriande att ha det så, att kunna släppa saker till Jesus. Släppa saker till en medmänniska som kan vara med och förlåta synder. I Johannes uppenbarelsebok i kapitel 12 så står det om en person som kallas för åklagaren. Det är så att åklagaren, det är en person som anklagar människor. Och det står här i kapitel 12 och vers 10. Jag hörde en stark röst i himlen säga: nu har frälsningen och makten och riket blivit vår Guds och väldet hans moders. Till våra bröders åklagare har blivit nedkastad, han som dag och natt anklagade dem inför vår Gud. Du ska veta att Satan, han har anklagat dig för en massa saker. Både det du har gjort och det du inte anar att du har gjort. Och han har anklagat dig för att få rätten att dra dig till helvete. Men det står här i vers 11 att det övervann åklagaren genom lammets blod och genom sitt vittnesbörds ord. Alltså att de trodde på frälsningen och lät Jesu blod bli den betalning för synden och överträdelsen som all juridik i himlen och jorden och helvete någonsin kan kräva. Så du har rätt att bli förlåten dina synder genom Jesus Kristus. Och åklagaren, anklagaren och fördömaren, han som vill döma dig och som vill säga till dig: det där gäller inte dig, det där fungerar inte för dig. Du ska veta att djävulen är en lögnare. Och han har varit en lögnare sedan tidernas begynnelse. Han prövar att röva frälsningsglädjen ifrån dig. Därför ska du hålla fast vid och bekänna din tro på Jesu blod som offer för dina synder. För detta blod rensar dig från ett ont samvete och från allt som har skett i ditt liv. Det finns olika former av bedrövelse. Och jag vill säga det, att i Romarbrevets 8:e kapitel så står det bland annat att det finns ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Och jag läser så här många bibelord för att du ska stå på sanningens grund och bygga huset på sanningen, så som Gud har gett oss sitt vittnesbörd om förlåtelse och frälsning. Det finns ingen fördömelse
ingen fällande dom för den som tillhör Kristus Jesus. Så livets ande, den heliga ande, har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Men det finns en bedrövelse som är annorlunda, som inte är en fördömelse till döds och som inte är en anklagelse som djävulen finner på, utan det finns en sorg som är efter Guds vilja och som Paulus beskriver, alltså en annan sorg än den där första. I andra Korinthierbrevet 7 så skriver Paulus om att han har skrivit till menigheten i Korint och de ångrar att de har levt ett dåligt liv och att de inte har tagit itu och tagit på allvar de överträdelser, allvarliga synder som fanns i deras menighet. Och Paulus, han skrev ett strängt brev till dem att de borde ångra sig, att de hade så mycket otukt och människor som levde pornografiskt liv mitt ibland menighetsfolket. Och han tyckte att det var för bedrövligt att man accepterade detta utan att ha gjort något. Därför skriver han, och i vers 10 i kapitel 7, andra Korinterna 7, 10, så läser jag: en sorg efter Guds vilja för med sig ånger som man inte ångrar och som leder till frälsning. Men världens sorg, den leder till död. Se just detta, att ni greps av sorg efter Guds vilja. Vilken hängivenhet har det inte fört med sig bland er? Vilka ursäkter och vilken upprördhet, vilken fruktan och längtan, iver och vilken bestraffning. När Paulus bedrövade dem för att de inte hade tagit itu med det onda, så ångrar de sig efterpå och de vände sig till Gud. Den typen utav ånger och den typen utav dom, den är viktig att vi prövar och rannsakar våra hjärtan varje dag, hur vi lever och hur vi handlar. Men den stora fördömelsen, att bära skulden och skammen över det man har plågats och gått igenom i livet, den domen, fördömelsedomen, den är borttagen genom Jesu Kristi död och uppståndelse. Så hans blod har renat oss från all synd, men varje dag måste vi vara noga med hur vi lever så att vi inte kommer in i nytt mörker. Och det vill jag bara säga dig. Det finns någonting som kallas den oförlåterliga synden. Och det är så att Satan, han är listig. Han prövar ständigt att få folk in i fördömelse. Och han tar ofta ord ur sina sammanhang för att svaga människor som är sjuka i sina själar ibland ska bestraffa sig själva och tro att Gud hatar dem. Men det faktum är att den synden som nämns som den oförlåteliga synden, hädelse mot den heliga ande, är i korthet att offentligt proklamera och predika emot den heliga ande och utsätta en helig ande för hån och trakasserier. Alltså att man har en mobbing emot Guds ande, mot Guds heliga ande, så att man trakasserar, nedvärderar och man på olika sätt förlöjligar Guds ande. Det är väldigt ovanligt att någon människa vill pröva sig på och göra något sånt. Och det är väldigt få människor, om det ens är 2 på miljonen, som har gjort en sån synd. Och jag tror att det driver många tankar igenom en människas huvud när hon är förtvivlad, när hon är skadad, när hon har saker i bagage. Och vi kan inte hindra fåglarna att flyga över huvudet, men vi kan hindra dem att bygga ett bo här uppe. Det finns mycket hädelse och mycket ont i människors tankar. Och från hjärta kommer många, många hädiska och svåra ting
mycket ond begärelse. Men Gud förlåter människor alla deras synder om de vill söka förlåtelse. Så du får förlåtelse om du vill ha den. Det är människor som inte vill ha förlåtelse, de kan vi inte göra någonting åt. Vi kan be för dem och vi kan hoppas att de en dag vänder om och söker förlåtelsen som finns. Påsken, den judiska påsken, är en förebild på det som skedde på Golgata en gång. Och där slaktades lammet till försoning och befrielse för alla människor. Och det stora och små fick del utav offret, påskalammet. Och det man gjorde på detta, den här dagen, jag ska bara helt kort gå till tredje Moseboken och läsa lite kort ifrån 16 kapitlet. Du kan läsa från tredje Moseboken 16 och från vers 15 till 22 hemma för dig själv. Men jag tar bara, noterar några ting från denna dyrbara texten. Här står det om Aaron, att han på stora försoningsdagen, Yom Kippur-dagen, så försonades alla synder som var begångna. Det här kapitlet från vers 15 och 16 så står det att han skulle slakta syndoffersbocken och bära in blodet innanför förlåten i templet. Och han skulle stänka det här blodet på nådastolen framför nådastolen och bringa försoning för helgedomen. Det här var en förebild på hur blodet skulle stänkas i själva himlen när Jesus döde på korset. Sen tog man ännu en bock, ett djur. Och det står här i, från vers 20 och framåt, så står det att när Aaron fullbordar försoningen för helgendomen så ska han föra fram den levande bocken. Alltså först han slaktar en bock och försonat folkets synder. Och så står det så här i vers 21, att Aaron ska lägga båda händerna på den levande bockens huvud, bekänna över honom Israels barn, alla missgärningar och överträdelser, ja alla deras synder. Han ska lägga dem på bockens huvud och sedan sända iväg honom ut i öknen genom en man som hålls redo för det. Så står det i vers 22, lyssna noga. Bocken ska bära alla deras missgärningar på sig ut i ödemarken. Och man ska släppa bocken ut i öknen. Det här är exakt vad som hände på Golgata en gång. Och det står om Jesus som är det här offerlammet. Det här var ju bilder på det som skulle hända. Och det här tror jag är väldigt viktigt för dig och mig att få ljus över. Låt oss läsa Jesaja 53 och vers 5. Vi kan läsa ända från vers 3. Han var föraktad och övergiven av människor. Smärtornas man, förtrogen med krankhet. Eller lidande som det också betyder. Han var en som man skylde ansikte för. Föraktad så att vi räknade honom för intet. Men det var våra sjukdomar han bar. Våra smärtor tog han på sig medan vi höll honom för att vara hemsökt, slagen av Gud och pinad. Han blev genomborrat för våra överträdelser, slagen för våra missgärningars skull. Straffen blev lagt på honom för att vi skulle få frid. Och genom hans sår är vi helade. Vi gick alla vilse så som får, var och en gick sin egen väg, men all vår skuld lade Herren på honom. Han blev misshandlad, men han ödmjukade sig, öppnade inte sin mun, lik ett lamm som förs bort att slaktas. Så var det med Jesus, att han gick igenom den här processen för dig, för att bringa försoning för ditt liv, så att du skulle få en förlåtelse som vilade på rättfärdig grund. Så nu kan Gud välsigna dig, därför att straffet för ditt liv har blivit taget av en annan.
Jesus har dött för dina synder. Och när Johannes får se Jesus så ropar han högt: se Guds lam som borttager världens synd. Så Jesus, han har gått emellan oss och åklagaren och anklagaren. Han har gått emellan oss och tagit straffen på sig upp på Golgata. Och till sist, här borta i Hebreerbrevet, så ska vi läsa bara några verser ifrån kapitel 9 och 23. Så måste bilderna av de himmelska tingen renas med dessa medel. Men de himmelska tingen, alltså du och jag som hör dessa ord, vi måste renas med bättre offer än de medlen, alltså de medlen som var i gamla förbundet, i gamla pakten. Följ med i vers 24. Till Kristus gick inte in i en helgedom som är gjort med händer, som bara en bild av den verkliga helgedomen. Han gick in i själva himmelen för att träda fram inför Guds ansikte för vår skull. Har du hört? För dig och för mig gick han in i själva himmelen inför Guds ansikte. Inte heller gick han in för att offra sig många gånger, så som prästerna varje år går in i det allra heligaste med blod som inte är deras eget. Men nu har Jesus en gång trätt fram, en gång för alla vid tidens slut, för att genom sitt offer utplåna synden. Kristus blev alltså offrad en gång för att bära mångas synder. Och när Jesus en gång kommer tillbaka ifrån himlen, så kommer han inte mer för att bära synden, utan för att frälsa dig som har väntat honom, älskat honom, tillhört honom, trott på honom. Så vi lever i en Guds påsk, i en uttågssituation, i Guds exodus. Det här är att bli frälst. Det är att bli frälst genom lammets blod, genom det Gud har berett. Jesus kom för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Och när den förlorade sonen vände hem, så mötte han det, öppna famnen. Han mötte en fader som kunde älska honom. Synd är egentligen att missa målet. Att missa det som är meningen med livet. Att missa den himmelska bestämmelsen. Gud har skrivit ditt namn i livets bok. Det är bara du som kan viska det ut och få bort det namnet genom att säga nej till den gåvan. Men Gud är mäktig att frälsa dig. Och det ska han göra på ett härligt och underbart sätt. Må Gud välsigna dig. Må du komma till vår far i himlen genom Jesu blod idag. Ta emot honom och åkalla hans namn. Och du ska finna full och underbar förlåtelse. Ingen fördömelse väntar dig hos Gud. Herren välsigne dig. Ha en riktigt fin dag.